och välkomna till terminens första Beringnytt. Den här gången har vi kanske inte så mycket elevaktiviteter med i det här Beringnytt, utan det är ganska mycket att jag står här och pratar och berättar lite grann om vad som har hänt så här i början. När det gäller Chromebooken så är det så att de som var eventuellt på föräldramöte igår hörde mig informera om att det kommer att bara gå att logga in med sin UTB-adress som alla elever har. Alltså skolans officiella mailadresslista för eleverna. Vi kommer att på ett samråd den 9.9 berätta lite mer om LAN-skol, som också är ett nytt program som vi kommer att använda på alla elevdatorer, inklusive då att lärarna kommer att använda det under sin undervisning. Vi kommer även att berätta om utbildningen för pedagogerna som kallas USIP, undervisningsskicklighet i praktiken, den 9.9. Ni som var med igår på föräldramötet fick en liten, lite kort om det hela, och ni som kommer att vara på föräldramötet nu i nästa vecka kommer också få lite information om de här två grejerna. Och det är ju föräldramöte nästa vecka för F-3-klasserna, och vi samlas allihopa i julet, och där är ni jättevälkomna, alla ni vårdnadshavare till elever i F-3. Lite tråkigt var det för årskurs 3, men de löste det alldeles utmärkt. De fick vänta på sina möbler ett antal dagar innan de kom. Morgonpuls har vi dratt igång här igen, just med tanke på att komma igång på morgonen och få lov att sträcka ut lite grann. Så det kör vi nu 2 gånger i veckan i meningen här under morgonen. Och det ser vi fram emot att det fortsätter, och det har vi lite bilder ifrån här. Årskurs 6 hade här under veckan besök av polisen, som var väldigt uppskattat, och de kom hit och berättade om sin yrkesverksamhet och vad de har för roll och så vidare. Så det var verkligen jättepositivt, så det ser vi fram emot att ha ett fortsatt samarbete med polisen och socialförvaltningen. Och med de orden så önskar jag alla en riktigt, riktigt härlig helg, och så ses vi i nästa Beringnytt. Hej!